Er det du, posten? Er det hemmen? Ja, da kom du nok bare for torsdag. Nei, jeg er jo oppvekst i bagbjørnet. Jaha, hører du det der med bagbjørnet i jammer i hjulet? Er kanskje det for vi ser bitt eller snod i skogen av oss? Ja, nå skal du få høre i torsdag. Nysse vann i jul. Det var jo ikke noe kul. For ikke så grann og grann. Jeg er jo selv i faen. Og penninga til klappa alle rakk. Jeg er så blakk. Har det ikke full av penninga? Nei, jeg hørte. Og ikke jeg noe kvinns. Jeg undrer hva som finnes. Og henne enn er kaldt. Vi er et par frus i palt. For elen vil jo aller bare brinn og snore rinn. Varför ska man ens försöka? Går ju inte ändå. En del dem slit och släpar, men det blir ju mer än så. Eller kanske inte göra någonting seriöst. Allt arbete är jävligt meningslöst. Och jordblommen frös. Jag säger det bara regös. Att pären åt ju vann. Det mått upp allt dem han. Älgen har vi jagat flera år. Men inte ett spår. Dem är fan i jaktlagets marken. Man visste less. Jag gjorde han rund. Men det som inte är sund. Det är nu när jag ska skit. Allt byggen vi ska bit. Taska minne full utav myggbett. Det är inte lätt. Nej, inte roligt vi aldrig brinner i taska. För det gör ont. Varför ska man ens försöka? Det går ju inte ändå. Delen slit och släpa, men det blir inte mer än så. Eller inte göra någonting seriöst. Allt arbete är jävligt meningslöst. Han är rik. Han säljer mycket musik. Han har en kvarts miljon. Då räknar jag en kon. Han är kon också. Jajamän. Han har råd att göra vad han vill. Och lite till. Ja, han kan köra till Brattis. Det har han råd. Och aldrig slutar snö. Jag tror jag håller på att dö. Skyffla hon gick gå. Och hur ska henne gå? Nu fick jag känningar av krupp. Nu ger jag upp. Varför ska man ens försöka? Det går ju inte ändå. Det är en slit och släpa, men det blir inte mer än så. Eller kanske inte göra någonting seriöst. Allt arbete är jävligt meningslöst. En trollkontakt mot gitarrist nu så jag får gå hem. Ja men yxskaft det gick åt igen. 10:e gången på 2 dagar. Hej lunch!